Ita Renesta, ungdomar på en gymnasieskola har startat några företag. Graferna visar vad det kostar att anlita företagen. Kostnaden i kronor är en funktion av tiden x timmar. Ange linjernas ekvationer på formen y är lika med kx plus m. Ska vi se. Okay, vi börjar med a först då. Vi behöver två punkter. Okay, den punkten är ju 2, 4, 6, 800. Så 2, 800. Och den här punkten är 1, 600. Okej. Jag ska göra det här med vanlig då. Så vi letar efter k först. Så har vi 800 minus 600. Dividera med 2 minus 1. Så har vi 200. M ska vi leta efter. Så har vi y är lika med k som är 200. X är därmed m. Så om vi använder den här första punkten så har vi 600 där. Är lika med 200. Multiplicerar med 1 är därmed m. Minus 200 där. Minus 200. Så ser vi. Aha, jag skulle ha gjort det innan. Men jag vill inte. Det där, det står där, men jag vill visa ändå att det är det. 400 är lika med m. Så har vi y är lika med 200 x är därmed 400. Det finns ett annat sätt att göra det. Enpunktsform igen då kan vi använda när man löser allting den här. Till exempel, det ser ut så här, y minus y sub 1 är lika med y sub 2 minus y sub 1 genom x sub 2 minus x sub 1 multiplicerar med x sub x minus x sub 1. Så om vi kallar sen för x sub 1, y sub 1, x sub 2, y sub 2. Så har vi y minus y sub 1, 600, är lika med, har vi 800 minus 600 genom 2 minus 1 multiplicerar med x subtraherar med vad blir det? 800. Nej, x sub 1. 1 är det. Så, då har vi y minus 600 är lika med. Då har vi 400 där. Multiplicerar med x minus 1. Så, y minus 600 är lika med 400x minus 400. Det var tvärtom nu. 200x ska det vara. Den här är 200. Det var fel av mig. Det var 200 där. 200. Så den här måste vara 200 också. Och där har vi båda led med 600. Så ser vi att vi har y är lika med 200x plus 400. Precis. Jag vet inte om de är parallella. Så jag ska inte anta att de är parallella. Så jag har här 2. 600. Och den här är 4 och. Är det 1000? Och 1000. Så, för B så har vi, under en antenna, så har vi K. Jag har gått igenom bara den här så att ni är medvetna att det finns så också. Men jag använder exakt samma som vi har gjort här första gången. Så har vi 1000 minus 600 genom 4 minus 2. Så får vi 800 genom 2. Nej, det kan inte vara 800. 400 ska det vara. 400 genom 2. Då har vi 200 där. Då är de parallella. Då har vi bevisat att de är parallella. Det syns också. Men jag vill ändå visa. Och sen om vi väljer den här 600 då. Är lika med 200
multiplicerar med 2. Addar med m, vet vi inte vad m är. Så har vi minus 1200 där. Alla, hur tänker jag nu? Förlåt. 400 menade jag. Minus 400 båda led. Så har jag m är lika med 200 som vi har där också. Så m är lika med 200. Så i är lika med k som är 200. X är därmed 200. Billigare. Okej, ska vi ta C. Jag ska inte bevisa fortfarande att det där är M är 200 och den där är 600. Jag vill inte göra det. Därför att vi har två punkter där. Som de har gett oss. Det är de som vi kan använda. Så den här är 1 och 600. Och den här är 2 och 1000. 1 och 600. Och sen 2000. Så vårt k är lika med 1000 minus 600 genom 2 minus 1. Så har vi 400. Så har vi, om vi använder 1 och 600, så har vi 600 är lika med 400. Det blir så här med 1, och där med m, minus 400 där, minus 400. Så har vi 0 där, så vårt m är 200, som jag har sagt innan där också. Men jag vill bevisa ändå. Så i är lika med 400 x, och där med 200. Lite dyrare. Okej? D. Så har vi k. Och det är samma punkt där. Och vi använder den här punkten. 1 och 800. Så har vi k är lika med 100. 1000 menar jag. Så tar vi 800. Det blir därmed 2 minus 1. Så har vi 200. Det är samma k-värde som A och B. Och vi får, om vi använder 1 och 800 då, så har vi 800 är lika med 200 multiplicerar med 1, addar med m. Minus 200 där, minus 200. Så har vi 600 är lika med m. Så i, som vi har sagt där redan där, 600. I är lika med 200, x är därmed 600. Jag missade, den här är C och den där är D. Så den här är D, den där är C.